Hej! Hej! Nu är vi på Gröna Lund. Ja, idag ska vi till Gröna Lund. Som har öppnat igen. Och det ska bli jättekul! Jätteroligt! Ja! Nu är vi inne på Gröna Lund. Ja! Vad ska du göra här då? Ska du åka massa karuseller? Vad kul! Ska vi gå där, Polly? Ja. Titta, Polly! Här är liksom... Uppe i luften är en massa berg-dalbanor! Här blir det roligt. Har du sett? Titta här, Polly. Ett hål! Nej, ett hål! Ja, ska vi åka den? Wow! Får du berätta om den? Var det kul? Var är mamma? Var är mamma? Där är mamma! Där! Ja, var är Filip? Men Polly, var den rolig den här? Polly? Jag trodde att den var jättelångsam, för den var jättesnabb. Var den det? Jag vågade åka. Wow! Vilka nummer har ni då? Vi har nummer 71 till 75. Aha. Nej. Vi förlorar, Polly. Vi förlorar, Polly. Ja, ja. Så går det ibland. Vad ska vi åka nu då, Filip? Ska vi åka tåg? Vilket tåg! Åh, titta vilken backe, gubben.
Oj, det var länge sedan du fick stå på de fötterna. Ja, vad kul det ska bli! Jag tyckte jag åker tåg! Det var jätteroligt. Och så gör man så här. Så håller man i sig igen. Ja. Ja. Okej, okay, ska jag också hålla i mig? Nu är oj! Det är bebisattraktion. Titta, Billy! Här kommer jag. Nu är vi så inget snabbt. Håll och titta, där finns det nappar. Där finns nappar. Där pappa går. Wow, kom och visa Polly. Pappa kan öppna den. Vill du äta den också? Vill du inte bara ha den runt halsen? Det är väl bara ett halsband? Oh, titta vilken cool! Oj! Nu går vi mot bilen! Okej, om du får välja en karusell idag, Polly. Vilken tyckte du var roligast? Nyckelpigen och kopparna. Mm-hmm. Nyckelpigen var en bergochdalbana. Som gick jättefort. Och kopparna, det var en karusell som gick jättefort. De bara snurrade och snurrade och snurrade. Ja, och så sa jag så här. Vill ni åka snabbare? Och då skrek alla ja. Ja. Det var jättekul. Nu åkte mamma också med dig. Mm. Jag tyckte det var roligt att åka tåget. Tyckte du att det var roligt att åka tåget? Jo, jag fick åka med pappa. Vad roligt det var. Det var kul att se när du åkte tåget också. Ja. Mamma, vet du, det var inte Felix som sa själv, det var jag. Va? Ja, det var jag. Det var jag som pratade till Filip. Är det sant? Mm. Ska du säga då nu då? Hej då! Tack för idag! Hej då!